Uppgift nummer 2. Beräkna värdet av uttrycket 5x, jag skriver det, 5x är därmed 7, där x är lika med 4. Så om jag skriver om det här uttrycket så har jag 5 multiplicerar med x är därmed 7. Och multiplicerar med x, men x är 4 istället där, så jag sätter in 4 istället. 4 skriver jag där. Plus 7. Så har jag 20 plus 7. Och så har jag 27.